En första fråga man kan ställa sig är varför vi behöver en strategisk plan. Ett svar på den frågan är att en plan hjälper oss att enas kring en väg framåt och att det är något som sporrar och utmanar oss i det vi gör. Det handlar också om att vi inom svensk gymnastik ska vara rustade för att gemensamt kunna möta framtiden. För oss på Gymnastikförbundet ger en gemensam strategisk plan vägledning och vi hoppas att du i ditt uppdrag eller i din förening ska känna likadant. När vi jobbar tillsammans mot samma önskade läge blir vi mångfaldigt ännu mer framgångsrika och starka. En strategisk plan betyder väldigt lite om den inte sätts i ett större sammanhang. Det är viktigt att komma ihåg och verka för att alla delar hänger ihop. Det är då vi kan göra en kraftfull förflyttning och göra skillnad. Verksamhetsidén tydliggör vårt gemensamma uppdrag och uttrycker kärnan i verksamheten. Värdegrunden och uppförandekoden beskriver de värden som vi inom svensk gymnastik vill ska styra och genomsyra ledarskapet. Visionen tillsammans med det önskade läget ger oss en gemensam bild av det vi vill uppnå. Utvecklingsmodellen håller samman och bidrar till att utveckla vår breda och gedigna verksamhet. Utvecklingsmodellen ligger fast sedan tidigare och det visar att förändring tar tid och att vi ska ha modet att hålla i det som fungerar bra. Med den nya strategiska planen känner vi att vi har en gemensam plattform med goda förutsättningar att bli en mer kraftfull organisation. Alla de här delarna samlas i det vi kallar Svensk Gymnastik vill, som revideras vartannat år på förbundsmötet. Den här planen har föregåtts av ett omfattande arbete under lång tid. Faktiskt redan sedan 2016 då vår nuvarande ordförande Anna Ivarsson tillträdde. Sedan dess har det i olika sammanhang genomförts workshops, möten och diskussioner. Det har gjorts 3 olika undersökningar, en hos allmänheten, en av mediebilden och en bland föreningarna. Arbetet har präglats av en vilja och en ambition från föreningarna att dela med sig och vara en del av det framåtriktade arbetet. De 3 undersökningarna är genomförda av undersökningsföretaget Kantar Sifo i skiftet 2019-2020. Medieundersökningarna har tittat på publiciteten i tryckta redaktionella medier, webb, radio och tv som handlar om gymnastik i ett brett perspektiv. Undersökningen kring allmänheten genomfördes med onlineintervjuer med en representativ panel som Kantar Sifo har och totalt svarade 1234 stycken individer. Den 3 undersökningen genomfördes bland föreningarna där 418 av alla föreningar svarade på den enkät som skickades ut via mejl till respektive styrelse. Mediebilden visar tydligt att det är sportpubliciteten som dominerar med resultat och tävlingar. Det är framförallt kvinnlig artistisk gymnastik, trampolin och publicitet kring EM i trupp som syns, det vill säga vid stora mästerskap som EM och VM och där vi har framgångar. Ungefär 30% av publiciteten handlar om det här. En stor fråga, ungefär 20% av publiciteten som kopplas till området gymnastik, är de generella hälsofrågorna och träningsartiklar. Men här är det sällan artiklarna och inslagen kopplas till vår föreningsverksamhet, utan det är andra som uttalar sig. Skandalen kopplat till de övergrepp som genomfördes av den amerikanska landslagsläkaren Larry Nassar präglar också bilden av gymnastik. Det gör att värdegrundsfrågorna är stora och här får även svenska exempel uppmärksamhet. Men det är tydligt att Simone Biles fascinerar, både kring sina fantastiska prestationer men även kopplat till övergreppen. Parkouren får stor uppmärksamhet i medierna, vilket visar på att det är en ny och spännande idrott som många är nyfikna på. Bilden av gymnastik skiljer sig åt i olika medietyper, där kvällspress och storstadspress fokuserar mer på tävling och värdegrund, medan det är föreningarnas verksamhet som sätter bilden i landsortspressen. Det är också här det stora antalet artiklar finns, ungefär 80%. Och här ser vi exempel från uppvisningar, lokala profiler och en stor bredd av olika verksamheter. Undersökningen bland allmänheten fokuserar på kännedom och associationer kring svensk gymnastik. Och vi kan konstatera att kännedomen om svensk gymnastik är låg, 57%. Det speglar av sig på många andra svar, till exempel att det är få som kan bedöma vad vi är bra och mindre bra på. Högst kännedom har vi bland äldre kvinnor. Kännedomen för Gymnastikförbundet är högre och uppgår till 72%. Kantar Sifo jobbar med ett mått som de kallar anseendeindex som bygger på om respondenten litar på svensk gymnastik, det personliga intrycket, uppfattning om verksamhetens kvalitet, ett övergripande rykte och resultat. Det är ett generellt mått som används i alla branscher och områden som de jobbar med.
Undersökningen gav svensk gymnastik ett anseendeindex på 46. Det är ett okej resultat som ligger i linje med övriga idrottsrörelsen. Att det inte högre kan till stor del förklaras av den relativt låga kännedomen för svensk gymnastik. När man frågar allmänheten vad de associerar svensk gymnastik med får man svar som olika typer av gymnastik, och här menar man redskapsgymnastik, truppgymnastik, tävlingar och så vidare. Hälsa och motion, då handlar det om rörelseglädje, barn i rörelse, rörlighet och motion. Övergrepp och skandaler, ätstörningar och för tidig specialisering. Man associerar också med nutida och dåtida stjärnor som John Adlerteg, Johan Jonasson och Veronica Wagner kopplat till OS, VM och stora mästerskap. På frågan vad som kännetecknar svensk gymnastik är allmänhetens topp tre. Att vi ger barn grundmotorisk träning, att vi bidrar till bättre folkhälsa och att svensk gymnastik erbjuder glädje och gemenskap. De styrkor som lyfts fram från allmänheten är att svensk gymnastik bidrar till bättre folkhälsa, erbjuder glädje och gemenskap, erbjuder rörelse hela livet och erbjuder en trygg miljö. Men allmänheten ser också ett antal utvecklingsområden för svensk gymnastik. Och det är att vi ska vara en pådrivande och stark samhällsaktör för fler i rörelse, att vi ska erbjuda gymnastik för vuxna och att välkomna och utveckla nya former av gymnastik. Den tredje undersökningen Kantar Sifo genomförde riktades mot föreningarna, och den första delen fokuserade på nutiden, där hela 92% av föreningarna tycker att verksamheten fungerar bra idag. Föreningarna visar på en positiv framtidstro, även om det finns utmaningar, och i två citat ser ni exempel på hur det kan skilja sig åt. En liten förening säger: vi har bra snurr på vuxenaktiviteterna. Barn- och ungdomsaktiviteter är en stor utmaning för föreningar på landsbygden. Minskat antal barn, nedläggning av skola gör att konkurrensen från tätortens idrottsföreningarna är svår att möta. Medan en stor förening säger: vi har under de senaste 5-6 åren vuxit på alla plan. Fler gymnaster, fler unga tränare, god ekonomi, sportsliga framgångar och god klubbkänsla. Vi har anpassat oss väl till den nya lagen, barnkonventionen, och jobbar mycket aktivt med värdegrunder och mot droger. Vår breddverksamhet växer samtidigt som vi har fått fram landslagsgymnaster och landslagstränare. 78% av föreningarna är stolta över att få en del av svensk gymnastik. Man ser emellertid en något lägre stolthet i mindre föreningar utan tävlingsverksamhet. På den positiva sidan säger föreningarna att svensk gymnastik bidrar till glädje och gemenskap, har en bra värdegrund, har rörelseglädje som bidrar positivt till folkhälsan, ger en möjlighet för barn att röra på sig på ett enkelt och roligt sätt, har tydliga mål och uppförandekoder som är lätta att arbeta med. De föreningar som är mindre stolta, de lyfter följande områden. Gymnastikförbundet behandlar föreningarna olika. Förbundet är inte till för medlemmar och föreningar i stort utan enbart för eliten. Och att det är en förlegad och konservativ syn på idrott. 21% av våra föreningar upplever att förbundet sköter sitt uppdrag bra. 63% tycker att förbundet är bra eller ganska bra. Framåtriktat visar undersökningen att de flesta vill att svensk gymnastik ska förknippas med glädje och gemenskap, rörelse hela livet samt bidra till bättre folkhälsa. Det finns ett antal faktorer som är viktiga för utvecklingen under 2020-talet. Det är bland annat att svensk gymnastik ska ta ett större samhällsansvar. Det kan handla om utmaningar som stillasittande bland unga eller bristande inkludering. Man ser också att svensk gymnastik i ännu högre grad ska ses som en kunskapskälla och ta en ledande expertroll när det gäller den grundmotoriska träningen. Och att känslan av samhörighet, identitet och gemenskap stärks inom svensk gymnastik. Där lämnar vi de tre undersökningarna och beger oss till Gymnastikforum 2019 i Upplands Väsby. Där diskuterades våra framtidsplaner och några individer lämnade sina visioner om 2028. Här kan du se hur de ser på framtiden. Så i huvudsaken tycker jag att man ska ha roligt för kompisar. Att det inte ska vara något tvång. De som vill tävla, de ska få lov att tävla. De som inte vill tävla, de ska inte bli tvingade till tävla. Ja, det är väl det som jag tycker är att de ska ha roligt helt enkelt.
att vi är bäst på tillgänglighet för alla som vill röra sig. Diversitet, att det finns många delar, att även när man har en viss knutta kultur också, att vi blir fler helt enkelt, att vi når våra mål. Då hoppas jag att svensk gymnastik ska vara känt för att ha ett väldigt gott ledarskap där man sätter individen i fokus. Att vi har blivit en världssport. Att vi jobbar ju främst med trupptävlingar och vi tänker att vi vill att truppen ska få en större internationell genomslagskraft. Så det är väl det vi jobbar mycket för. Och nationellt att vi liksom utvecklar utbytar, i alla fall inom vår disciplin då, till alla och att vi är under bra former och att vi kanske ger ett större medialt utrymme också så att vi får möjlighet att växa. Vad skulle ni säga om ett VM i truppgymnastik? Yay! Det är vårt mål i framtiden. Sveriges första OS-medalj i gymnastik 2028. Det hoppas jag på. Känt för alla de här bra produkterna som vi redan har och för att vi har en ökad tillgänglighet över landet och inom alla discipliner för gamla och för unga. Att vi fortfarande är växande och framgångsrika. Då hoppas jag att svensk gymnastik har förmedlat sina gymnastikkunskaper till hela idrottsvärlden. Och så vi har fått ut basen i motoriken till alla andra idrottsverksamheter. Att man tänker på att det inte bara är just gymnastik utan att det är så mycket mer just det där med rörelse. Att det är rörelse och glädje. Man ska ha kul, aktivt liv. Jag tänker detsamma. Rörelseglädje för alla. Små barn, barn med funktionsnedsättning, vuxna med funktionsnedsättning och äldre. Och alla däremellan. Att gymnastik ska vara den livsträningsfunktion för bästa kropp. Motorik och allt sånt. Ja, men att vi är för alla. Gymnastiken finns för alla. Jag hoppas det ska vara känt för drivna ledare, engagerade ledare. Ja, ja, och så att det är ett inkluderande ledarskap. Att alla får vara med och växa. Att man kan växa, utvecklas. Med det ledarskap som vi bedriver. Främst välutbildade ledare. Mångfacetterade ledare. Som inte bara stoppar in sig själva i ett enda fack utan räcker till för många. Dels så bränner man inte ut sig så fort. Vi ser en tendens just nu att många yngre ledare går in i väggen. Och det är oroande utveckling. Det måste vi börja titta på. Jag hoppas att det ska stå för mycket glädje och gemenskap, främst bland barn, men även upp i äldre åldrar, träna tillsammans. Ja, men 2028 så tänker jag nog ändå att svensk gymnastikledarskap ska stå för inkludering. Det känns viktigt för mig. Att vi ska vara en gemenskap. Att vi ska jobba framåt för att vi är för alla, punkt. Och inte alla inom, eller alla och tjejer och killar och alla funktionsnedsättet, vi är för alla, punkt. Oavsett ålder, kön, alltså det spelar liksom ingen roll, det ska inte finnas några sådana där extra, utan vi är för alla, och det räcker där liksom. Jag hoppas det ska vara känt för att gymnastiken ska vara något som är öppet och inkluderande för alla som vi har, så att alla ska känna och vilja komma till gymnastiken om de tycker att det är en sport som egentligen innerst inne passar dem. Jag tycker ungefär samma sak, men att vi också ska värdera träning och tävling lika mycket. Så för de som vill tävla och de som vill träna, liksom, att det inte ska någon värderas olika, liksom, vill ju att vi ska vara. Man ska se en gymnastiktränare som att man håller på med gymnastik och inte dela in det så mycket i olika delar och discipliner. Utan en bra gymnastiktränare ska kunna jobba med både barn och vuxna och även tävlingsinriktning. Att kunna se möjligheterna inom all gymnastik. Det tror jag är viktigt för att vara en bra tränare och se individen och gymnastik som en helhet. Jag hoppas att det ska vara känt för att inspirera och vara glädjande. En positiv känsla. Gympabubblan är superkul att vara i och det måste vi som ledare förmedla ut i föreningsliv och i Sverige. Jag hoppas att det ska stå för att vi
bygger självständiga utövare och individer. Trygghet och utveckling. Vilka fina framtidsvisioner, eller hur? Med de här delarna i bagaget kommer vi nu gå in i den strategiska planen, vilken gäller fram mot 2028. Vår vision är att alla ska kunna uppleva rörelse hela livet. Det här har tidigare varit vår verksamhetsidé, men den har nu lyfts upp en nivå. Och vi upplever att den här visionen känner vi oss bekanta med och att det är en vision som alla kan omfamna och enas kring. Verksamhetsidén blir lite mer konkret jämfört med visionen. Och den säger att vi ska möjliggöra och skapa lösningar för att alla ska kunna träna, tävla och uppleva rörelseglädje. Idag är vi kanske inte den starkaste rösten i alla sammanhang. Men vi tänker att vi istället visar i handling hur vi idag använder våra kroppar till olika saker. Som träning, tävling eller att uppleva rörelseglädje. Och därför säger vi att rörelse är vårt språk. Under arbetets gång fick vi en tydlig signal från föreningar och aktiva att vår värdegrund skulle utvecklas. Och den kom att bestå av de här tre ordparen. Glädje och gemenskap. Nyfikenhet och utveckling. Öppenhet och trygghet. Och kanske behöver inte utvecklas mer än så. Orden i sig är tydliga och vi tror att de fungerar bra att arbeta med i föreningar eller i andra sammanhang inom svensk gymnastik. Som ett komplement till värdegrunden finns ju också vår uppförandekod med tillhörande arbetsmaterial. Och det materialet hittar du på webben. I vår nya strategi går vi från kvantitativa mål till mer kvalitativa lägen. Där målet är att vi 2028 ska ha en verksamhet som kännetecknas av att vi har öppna och innovativa föreningsmiljöer. En inkluderande och framgångsrik gymnastikrörelse. En positiv och pådrivande kraft i samhället. Det här är övergripande förflyttningar för svensk gymnastik och vi kommer alla jobba mot de här i olika respektive roller. För att ta oss mot det önskade läget har vi enats om 5 förnyelseresor för svensk gymnastik som vi kommer ha särskilt fokus på de närmaste åren. Den första resan handlar om en inkluderande och framgångsrik gymnastikrörelse. Den andra resan fokuserar på att vi ska vara ledande inom grundmotorisk träning. Resa 3 tar fasta på att vi ska ha öppna, innovativa och trygga träningsmiljöer. Resa 4 handlar om en hållbar och framgångsrik elit- och landslagsverksamhet. Och den femte och sista resan vill ta oss till en stolt och modig gymnastikrörelse. Jag kommer nu kort presentera de olika resorna. Den första resan handlar om en inkluderande och framgångsrik gymnastikrörelse. Vi tror på att erbjuda gymnastik för alla och i hela landet. Därför behöver vi bli en mer innovativ och öppen gymnastikrörelse som leder till ännu större mångfald och bredd av medlemmar i alla åldrar. Målet är en jämlik och jämställd gymnastikrörelse, det vill säga att vi blir till för alla. Effekten blir en attraktiv gymnastikrörelse för ännu fler. Och vi lever vår vision om rörelse hela livet. Den andra resan fokuserar på att vi ska vara ledande inom grundmotorisk träning. Grundmotorisk träning är svensk gymnastiks unika kompetens. Samtidigt kan vi konstatera att det inte är självklart för vår omvärld. Målet är att gymnastikrörelsen ska vara en känd och erkänd kunskapsorganisation inom grundmotorisk träning. Och effekten blir att vi lockar fler och blir en attraktiv samarbetspartner. På så sätt blir vi en positiv kraft i samhället. Resa 3 tar fasta på att vi ska öppna, innovativa och trygga träningsmiljöer. Och den här resan bjuder på 2 olika spår. Den ena handlar om vår förmåga att utveckla öppna och innovativa träningsmiljöer för gymnastik. Den andra resan handlar om en gemensam kraftsamling med målet att öka tillgängligheten genom både fler och förbättrade hallar och anläggningar. Den sammanlagda effekten blir tränings- och föreningsmiljöer som välkomnar en mångfald av människor i alla åldrar. Vi blir en mer inkluderande och framgångsrik gymnastikrörelse. Resa 4 handlar om en hållbar och framgångsrik elit- och landslagsverksamhet. Så många som möjligt, så länge som möjligt och i så bra miljöer som möjligt är den enda elitsatsningen med god effekt. Med den stabila plattform som vi har utvecklat under de senaste åren är vi nu redo att gå in i nästa utvecklingsfas. Den inkluderar både elitförberedande, elit- och landslagsverksamheten. Målet är en hållbar och framgångsrik elitförberedande, elit- och landslagsverksamhet som präglas av goda förebilder.
Och effekten blir att den svenska modellen gör avtryck både nationellt och internationellt. Och på så sätt stärks varumärket Svensk Gymnastik samt Sveriges position i internationella sammanhang. Den femte och sista resan vill ta oss till en stolt och modig gymnastikrörelse. För att vi ska uppfattas vara en mer öppen och inkluderande gymnastikrörelse behöver vi börja med oss själva. Vi behöver börja prata om hur vi ser på varandras verksamheter, hur vi kan göra varandra ännu bättre samt att vår ledarkultur verkligen genomsyrar hela gymnastikrörelsen. Med en ökad vi-känsla ökar vår stolthet för vad vi gemensamt lyckats åstadkomma. Sammantaget blir vi en mer kraftfull organisation, både nationellt och internationellt. Målet är att fler ska känna till svensk gymnastik och att verksamheten ska kännetecknas av ett gott anseende. Vi får en varumärkesförflyttning och uppfattas vara en positiv och pådrivande kraft i samhället. Det var den strategiska planen i sin helhet. Nästa steg handlar om att du ska vilja göra planen till din egen, oavsett vilket sammanhang du befinner dig i inom svensk gymnastik, och jobbar med de delar som passar din förening eller ditt uppdrag. Vi är olika och förhoppningsvis kommer planen hjälpa till att hålla ihop oss trots våra olikheter. En målsättning med det strategiska arbetet har varit att rusta oss för framtiden, något som vi alla vet kan förändras oerhört snabbt. Ett sista medskick till oss alla är att våga. Våga ta nästa steg, att utvecklas och förbättras och att berätta för omvärlden vilka vi är och vad vi står för. Då kommer vi alla bidra till att berätta och stärka historien om svensk gymnastik. Stort tack för att du har lyssnat.